Hej alla kära vänner som under flera år har varit med och stöttat oss i Bible for Nation och även i Street Church, där vi har kunnat trycka både biker-bibler och metal-bibler och allt som ni har varit med om och stöttat med annonsering och så vidare. Jag skulle bara tacka er först och främst. Vi ska veta det att vi får rapporter hela tiden från människor som har tagit emot Jesus genom att de fick en sån här bibel. Och nu senast i Vacken, när vi var nere där och delade ut biblar, så var det en kille som hade fått en sån. Han hade inte samtalat så mycket med oss, men han kom och tog en bibel och tog med hem och läste den. Och hans liv var i kaos, förlorat arbete och trott förhållanden som hade gått sönder och hela köret. Men han fick den här bibeln och han kom till tro på Jesus. Och han är med i en församling nu i Wiesbaden. Så här gör, det här gör Jesus. Skulle bara vilja säga det. Och ni som vill fortsätta vara med och stötta oss i att annonsera i biblar, så skulle jag vara, så vi vara väldigt tacksamma. För allt stöd vi kan få, ju fler biblar kan vi dela ut. Så vi hjälps åt tillsammans. Och inför den här sommaren så har vi flera utmaningar. Sweden Rock, Malmöfestivalen, Backen i Tyskland, Europas största, eller världens största metalfestival med 120 000 människor. Vi planerar att ta 20 000 metalbiblar där. Så var med och så in i Guds rike. Du kan skicka ett mejl till mig. Jag kommer också skicka mejl eller ringa dig. Så vi hörs. Och jag önskar också Guds välsignelse för ditt företag. Jag vill också be en enkel bön att Gud ska välsigna ditt företag. Att medel finns för det är anställda, för dig själv, men också för att så in i Guds rike. Nu tackar jag Jesus för alla dessa gåvogivare som har varit med och sponsorer och annonsörer. Tack Herre för allt det du har gjort de här åren. Som tusentals och åter tusentals och hundratusentals biblar som vi har fått ut. Tackar vi för alla kyrkor och församlingar, men också företagare som har varit och stått in i detta med annonser. Tack Jesus, och nu välsignar jag mina bröder här som har olika företag. En del kanske har det tufft, en del har det bättre. En del kanske har det riktigt bra. Men jag ber om välsignelse. Jag ber oss om välsignelse över familjen. Jag ber oss om välsignelse över de som, ja, familjen och företaget och anställda. Och jag ber oss i det tider vi lever nu, upp och ner, går rykten och ekonomiska krascher i Grekland och överallt. Men du Herre har en väg och du ska hjälpa och välsigna ditt folk. Och de som tjänar dig, de som vill lita på dig, de sviker du aldrig. Och det tackar vi dig för i Jesu namn. Amen. Guds rika välsignelse. Hej då. Down your back.